igen, åker buss. Tjena, ja. Trångmarsello igen på buss 2 igen, jajamän. Lagom med folk. Ja, det är det. Vasklov. Det är Vasklov, ja, just det. Ja. Ja, det är det. Nej, det är inte mycket folk nu. Nej. Har vi hus? Hus, ja, det ser vi. Jag håller om hus. Ja, mycket höga hus det. Ja, ja. Ja, ja. Och här är hus. Ja, där med. Boklok. Och här bygger de hus. Små. Ja, det får du väl visa då. Fullt. Ja. Ja. Det är så härliga typ. Ja, kranvatten har de. Ja, kranvatten har de. Här är det för bussarna här i. Det är de som har kranen. Ja. Och varmt då. Varmt att bygga. Ja. Precis. Men jag har gasindust. Ja.